Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna ingen mindre än Bare Minerals adventskalender. Den här busen är mycket taggad på. Den kom i en, oj, nu visade vi nästan vad som var i. Den kom i en sån här liten sleeve när den landade hemma hos mig. Jag beställde den här ifrån Lyko. Den kostar 15,95 en hel del, så jag har höga förväntningar på den här. Jag gillar verkligen Bare Minerals. Jag har testat ganska mycket från de sista året och jag tycker att det är ett väldigt trevligt märke. Förra året så öppnade jag den här kalendern. Jag tror att det var sista av alla adventskalendrar. Och den, jag skulle inte köpa den, det var inte planerat. Men sen så fick jag den i pressproven då förra året. De hittade väl någon ner i något källarlager till mig som passade mig. Och jag var jätteimponerad av den. Men det var liksom efter sammanfattning och allting. Så jag vet inte om ni har hört så mycket om den. Men jag har jättehöga förväntningar på det i år. Så låt oss öppna den här busen nu. Bare Minerals. Jag har min lilla sån här. Ni får inte se så himla mycket för jag orkade inte flytta hela min kameragrej. Så att ni är ganska nära. Men jag lovar att jag ska visa er väldigt intressant vad ni får se i den här. I första lilla luckan ifrån Bare Minerals. Så får jag inte upp den. Det är Bare Minerals Poreless Clay Cleanser. Den har prebiotika och superfruits. När de släppte den här så släppte de också en annan serie. Som jag inte kommer ihåg vad den heter just nu. Som tyvärr inte passade mig så bra trots att den var utformad för torr och känslig hud. Min hud mådde inte så bra den. Så det blev inte något jättebra. Men jag har hört väldigt bra om den här Poreless-serien. Jag tror att det är en ganska... serie som är ganska fokuserad på orenheter. Oljigare hud etc. Kanske ingenting för mig men väldigt kul. Bra storlek ändå. Eller helt okej storlek. Kan vi väl ändå kalla det. Precis bredvid här så är lucka nummer 2. Så vi hoppar direkt vidare till den. Och i lucka nummer 2 så är det ett läppstift. Jag har ju några av de här. Nu ska vi se. Det här är alltså deras, nej den får ligga ner. Fuck it, det går bra nu. Det här är alltså deras nya Mineralist lipsticks. Och jag har 3 såna här, givetvis den här färgen har jag. Den här färgen har jag, så den här får någon av er äga. Det här är i alla fall Courage. Jättefin röd färg, det är en ganska varm röd. Men mycket trevlig, de här formlarna på de här läppstiften är fantastiskt härliga. Jag skulle säga att det är en av de bättre läppformlarna jag har testat i år. De är väldigt trevliga. Älskar storlekarna på sina här läppstift, det har vi pratat om 1000 gånger förut. Att är det någonting som jag typ aldrig gör upp i full storlek så är det läppstift. Jätteroligt. Bredvid där så har vi lucka nummer 3 också. Och i lucka nummer 3 så är det, vad kan det vara? Vi får se om man kan få upp det här. Nej. Åh nej, ska det här börja jävlas redan? Snälla. Sluta. Hur ska jag få upp den? Åh, våld. I det så är det deras Bounce and Blur Blush. Som jag har några stycken men inte jättemånga. Oh, it's so cute. Jag känner inte igen namnet dock, men det här är Pink Sky. Ser ut att vara en ganska neutral rosa med lite skimmer. Jag har några av de här sedan tidigare, en mer aprikosig och en mörkare som jag tycker jättemycket om. Det är en trevlig formula, de sitter väldigt bra hela dagen. Om man har problem med att rouget inte sitter under dagen så är det här ett jättebra alternativ. De är primary infused, alltså att de det är jättetrevliga rouge. Jättekul, älskar storleken. Om jag inte har färgen, jag måste dubbelkolla. Så kommer jag behålla det. Lucka nummer 4. Och i lucka nummer 4 så är det en till. Det är deras Bare Pro lipstick. Jag har, oh vilken fin färg. Det här är alltså deras Bare Pro i hibiskus. Och jag har en av de här tror jag bara, som jag inte tycker om färgen på. Det här däremot, I love. Jag vet att vi allihopa föredrar neutrala läppstift, men I love. Jag älskar den här riktigt chockrosa läppen. Formulan är trevlig, men jag har inte hunnit testa den super mycket eftersom jag fick ett hemskickat. Men det var i en väldigt nude, väldigt orange nude. Så den var väldigt, väldigt, jag såg, det såg inte klokt ut. Men den här, superfin färg. Supertrevlig. Lucka nummer 5. Låt oss se. Åh. Vi har något Skin Longevity. Det här är deras Skin Longevity Eye Treatment och det här är 5 ml. Håller skitlänge när det kommer till ögonsmink. De är plomberade allihopa så jag kan inte dofta och sådär, jag vill inte plombera upp alla. Men kul, har inte testat faktiskt så jag har inte så jättemycket att säga. Mer än att jag älskar ögonkrämer. Så, all good. Bredvid så är lucka nummer 6. Smidigt nog. Oh, gloss, I think gloss. Det här är deras Forbidden Gloss i Brilliant. Åh, oh,
Den här färgen är brilliant. Jag älskar den här, kan vi öppna. Åh. Ska vi? Ska vi, ska vi, ska vi? Kan jag få någonting att torka av det här läppglanset jag på mig då? Jag har så mycket eksem just nu. Så jag kan inte ha så mycket mer än läppglans tyvärr. Ska vi se. Ah, vilken fantastisk färg. I love you. Det blev lite mycket kanske. Jag tog lite för många gånger tror jag. Jättefin färg. I love it. I love it. Ingenting ser ju riktigt klokt ut just nu eftersom mina eksem är så stora. But it's all good. Vi har kommit till lucka 6. Vi ska öppna lucka nummer 7. Och där är det en liten burk. Deras traditionella småburkar. Eller vad man ska säga. Oh! Vi har en Bare Minerals All Over Face Color i Pure Radiance. Jag är ganska säker på att jag har den här full size faktiskt. Jag köpte den på julrean förra året tror jag. Det här är en lystergivande produkt. Det står All Over Face, men jag tror att det här är mer marknadsfört som en highlighter. Superfin färg. I love it. Locka nummer 8. Den har vi här borta. Åh nej! Ja, vad kul! Den är världens minsta tub, men det här är Prime Time, deras ögonskuggsbas. Och den här är bara på 1,5 ml. Det var det minsta lilla jag någonsin har sett. Den hade kunnat vara lite större. Men vad roligt, jag har inte testat en ögonskuggsbas ifrån Bare Minerals tidigare. Jag har testat lite ögonskuggor också, men absolut inte mycket. Jättekul med en ögonskuggsbas, det har vi inte fått i många kalendrar. Den kommer jag spara och testa. Lucka nummer 9 med det. Där har vi ett till av de här Mineralist Lipsticks. Och vi har fått den i Honesty. Åh! Oh, it's a cold mauve. Det här är en smutsig rosa eller en mauve. Jättetrevlig färg. Tror inte att jag har den här heller. Jag ser inte färgerna på dem. Jag ser dem i skåpet bredvid mig men inte färgerna. Jättefina färger. En mer skrikig röd liksom, eller vad man ska säga. Och en mauve. I love it. Good choice. Lucka nummer 10. Där har vi mascara. Vi har deras Strength och Length Serum Infused Mascara. Gud vad jag inser när jag öppnar sådär, hur lite jag öppnat eller hur mycket lite jag testat ifrån Bare Minerals ändå. Kanske får göra ett djupdyk i märket. Det här är Extreme Black Strength och Length Mascara. Serum Infused Mascara. Nice. Det måste ju vara mascara i alla kalendrar hörni. Lucka nummer 11 så är det en Mineral Veil tror jag. Ska vi se, jag ska bara klara av att dra upp den. Det här är en Original Mineral Veil, så deras setting powder kan man kalla det. Det är alltså en setting powder egentligen som är till för deras vad heter det, mineral foundations, men det är ett setting powder. Har full size, använder ganska ofta. Mycket trevlig, speciellt mycket trevlig när man jobbar med mycket mineralbaserat smink. I like it, mycket bra, och jag älskar ju löspuder i den här storleken. That's my favorite. Lucka nummer 12. Ska vi se här. Vi har some gloss, I think. Vi har deras Gen Nude. Ah, det här är nog liquid lipsticken förresten. De här gillar jag, men jag har alldeles för mycket problem med mina läppar för att använda liquid lipstick just nu. Så det här är ifall en pout. Jag tror att jag har den här också. I full size. Riktigt trevlig formel annars, det är bara det att jag kan inte just nu ha liquid lipstick med alla torra läppar, eksem etc. Utan det är gloss och lystergivande läppstift som jag kan använda. Men jättekul. Kul att de blandar olika formler på sina läppprodukter, för de har väldigt mycket olika läppprodukter. Lucka nummer 13 har vi fått deras original Primetime Foundation Primer. Den är framtagen från början tror jag återigen till deras mineralprodukter. Att den ska vara som en hinna mellan huden och mineralprodukterna. Jag har också den här i full size, helt övertygad, eller jag kanske har den satt ut, men jag har haft den nyligen. Väldigt, väldigt trevlig primer, men också ganska basic. Det här dock tycker jag är ett lite snålt, 7 ml på en primer. Inte jättenice, samma sak med ögonskuggsprimern. Det är såhär, ge oss lite mer bara. Det här kalendern är ändå inte billig. 1600 kronor är mycket pengar. Även om jag tycker väldigt mycket om Bare Minerals, så är 1600 kronor, jag får ganska mycket på Bare Minerals för 1600 kronor i full size liksom. Och då kan man kanske köpa hellre det som man verkligen vill testa istället, jag vet inte. Lucka nummer 14. Och det var den här jag pratade om innan, så heter den. Den är Pureness.
deras gel cleanser och denna coconut och prickly pear. Jag hade en jättefin användning av de här. Alltså jag fick den här då i pressutskick, krämen i den här serien och rengöringen när den släpptes. Jättetrevliga, men min hud klarade inte av det. Jag tror att det är coconutten i den som inte min hud funkade liksom. Men jättetrevlig, själva den gjorde som den gjorde, men jag tycker att jag bröt ut lite såna här små blemmor av den, tyvärr. Men det är ju bara kanske min hud. Vi får se. Lucka nummer 15. I lucka nummer 15 så har vi någonting mer for the lips, eller? Yes. Vi har ett matte liquid lipstick. Men vad fan var Jenny nu då? Är det här som ett mer pigmenterat gloss kanske då? Jag måste googla det sen. Det här är i alla fall ett matte liquid lipstick i färgen Swag. Här ser man nog lite produkt i också, för allt har sjunkit till kanten. Men jag älskar storlekarna på det här, det är så lätt att ha med sig. Superfin färg, jag älskar att de, ni ser att de byter ändå, du vet, det är lite kallt, det är lite varmt, det är lite allt möjligt. I like it a lot. 16. Lite rund burk. Vad kan det vara? Ögonskugga kanske? Vi har fått en eye color i Celestine. Skoj. En topig, det här undrar jag om inte vi fick förra året också. En topig typ kall champagne eller vad man ska kalla det. Jättefin. Jättefin, men jag har så svårt att använda singelskuggor alltså. Jag föredrar paletter ändå. Här har vi någonting mer i Bare Minerals. Det är deras Bare Minerals blush. Den här har jag i Golden Gate. En av mina absoluta favorit rouge ifrån dem. Jättefin, ganska kall rosa, ganska dov, men väldigt väldigt trevlig. Jag vet att jag använder det ofta. Jag vet inte, jag har hakat upp mig på ordet trevlig just nu, men den är lite bronsig, lite dov, men ändå gör det den ska, förstår du? Jag gillar den, den ser verkligen ut som en rodnad. Jag har en sån i mitt kit också, i den här storleken faktiskt, från ett sånt här typ kit eller så. I love it. Verkligen bra grejer om man vill testa mycket olika här, känner jag. Lucka nummer 18. Vi har ett serum, I think. Det här är deras Longevity Long Life Herb Serum. Jättesöt att de även har en liten flaska på serumet när de är så här små. Det här är samma då Skin Longevity som vi fick i vad heter det? Eye treatmenten. Tror inte jag har testat, eller jag har inte det. Nej, det måste jag säga. Jag brukar vara duktig på mina som jag har testat någonting. Sen kan jag givetvis glömma saker, men jag tror inte att jag har testat det faktiskt. Lucka nummer 19, där har vi fått en till mascara. Det känns ju lite kanske overkill. Det här är deras Lashtopia Mega Volume Mineral Based Mascara. Den här har jag testat. Trevlig, sitter bra. Dock tycker jag att den smular lite efter ungefär halva dagen, vilket är en av få grejer som jag tyvärr inte kan skimpa på. Det har mycket med att göra hur oliga lock man har etc. Men det är inte min favorit. Jag är mer taggad i så fall på att testa den här Strength och Length Mascaran. 20. More eyeshadow tror jag, om jag får gissa. Och det kan nog stämma. Det här är deras eye color i Queen Phyllis, som ser mer ut som en true champagne då. Jag ska jämföra de här bredvid varandra. Den förra vi fick, det är som en mörkare och en ljusare champagne eller brons eller kalla vad fan du vill. Superfina, men som sagt jag har svårt att, svårt att använda singel skuggor. Det blir liksom inte av för mig. 21. Där har vi, vad har vi? Ett, nu ska vi se. Liquid matte lipstick i färgen Boss. Den här är jag helt säker på att jag har. Det blir en väldigt väldigt brun färg på mig. Den är väldigt väldigt fin, men det blir väldigt brun, så att det inte alltid jag använder den. Men jättefint litet liquid lipstick. Det var 21, då ska vi ha 22. Den ligger precis i dörr i dörr, så att säga. Och där har vi något, vad kan det vara? Också i en burk. Kom igen, släpp lös. Det här är deras all over face color i faux tan, som är en medium bronzer typ. Den här har jag också testat, jag tror inte den funkar för min hudtyp, eller min hudfärg menar jag. En liten bronzer, bronzer får man gärna skippa alltså. På sånt här, det blir så många som blir exkluderade. 23. Där har vi ett bounce och blur eyeshadow i Harvest Moon. Oj vad fin. Oj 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 vad fin. Den här vill man ju bara smälla på hela locket. Jag är helt övertygad om, jag tycker de har valt väldigt trevliga färger som många kommer tycka om. Och ja,
De här är jättetrevliga, hela Bounce och Blur grejen. Och i lucka nummer 24 så är det ett Bare Pro lipstick. De hade kunnat dra in något lite roligare i lucka 24. Det här är i alla fall ett Bare Pro lipstick. Det står inget namn på den, men en ljusare rosa kan man väl kalla det. Det gick fort, hörni. Det gjorde det. Men det här är hela Bare Minerals kalendern. Den öppnade jättefint. Den släppte ifrån sig produkterna också utmärkt. Vad tycker jag då? Tycker jag att den är värd 1600? Det vet jag inte om jag tycker, om jag ska vara ärlig. Jag tycker att den är värd, om jag inte, alltså jag tycker att det är en fin kalender med bra grejer. Det är mycket läppprodukter, men de har också mycket i sitt sortiment, det är mycket olika. De har en bra mix etc. Det finns en del saker som jag tycker så här: snälla, vi betalar 1600, ge oss större prover. Någon full size hade vi kunnat få tycker jag. Kanske på mascaran eller typ setting powder eller rengöringen, någonting. Men med det sagt så tycker jag att det är en väldigt trevlig mix. Ni får ju se en sammanfattning någonstans i bild. Men jag tycker att det är en trevlig, lite utav deras hudvård, lite läppar, lite till ansiktet, några utav deras staples, lite nyheter. Överlag en väldigt trevlig kalender. Men inte mer än så, det måste jag säga. Dock om man vill testa Bare Minerals så är det ett utmärkt starterkit att börja med. Så det är bra. Jag lämnar en liten reklamlänk här nedanför. Om du är sugen på att handla den. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hejdå!